Hej, jag heter Anette Gren och jag jobbar här på Nord-Lock som global HR-chef och har gjort det sedan 2016. Det är viktigt för oss att kunna bidra till social hållbarhet på något sätt. Och för oss betyder hållbarhet att man gör saker långsiktigt, att man bidrar på många olika nivåer och inom de områdena som är naturliga för oss att bidra med. Och det kan vi göra bland annat genom att samarbeta med olika typer av organisationer för att hjälpa till i integrationsarbetet, att komma in på svensk arbetsmarknad på ett bra sätt. Vi kunde se att på det här sättet så kunde vi engagera många av våra medarbetare i arbetet så att det inte bara blev på ledarskapsnivå utan faktiskt att varje enskild medarbetare som själv hade ett intresse av att delta kunde göra det genom att anmäla sig som mentor och då jobba tillsammans med en adept för att just hitta möjligheterna att se hur kan de komma in i svenskt näringsliv. Vi är ett väldigt mångkulturellt kontor redan idag och det här är på något sätt att fortsätta den utvecklingen för vår sida och aktivt visa på med vilka enkla medel man kan bygga vidare. Som företag är det ju inte alltid enkelt att veta var man kan hjälpa till, om jag uttrycker mig så, i samhället med just integrationsfrågorna. Det uppfattas ju väldigt ofta som att det där är någonting som staten ska stå för eller kommunerna eller liknande. Här kan vi ju aktivt ta en bidragande roll i att göra någonting praktiskt. Om vi kan inspirera både andra bolag men också våra egna anställda till att engagera sig i det här, då har vi ju uppnått vårt mål på något sätt. Det är inte svårare än så här.